vill jag köpa svensk pressfilé istället för dansk pressfilé för 49 kronor. Så att sista året har det blivit en liten förbättring. Det man kan tänka där är då kanske att i en framtid så kanske vi har en vardag där vi inte äter lika mycket kött. Om man ska äta fläskfilé då varje dag, ja, då kanske man måste betala 49,90 för att lönen ska räcka till det. Ifall jag istället äter fläskfilé en gång varannan vecka, var tionde dag, en gång i månaden, så får man ett helt annat scenario. Och äta mer kål, morötter, rovbär. Men den här köttfrågan skulle jag vilja få en reflektion från Simon också, om det går bra. Ja, omkring köttfrågan, tänk om till kvalitet så vet man ju att de svenska bönderna använder definitivt minst mängd antibiotika till sina djur i Europa. Av Europas bönder så är Sveriges bönder de som har minst antibiotika i sin behandling av sjuka djur. Och det är ju ett stort problem inom sjukvården, det här med resistenta bakterier och liknande som utvecklas för oss och vår egen hälsa. Och där har ju då svenska bönder tagit sitt ansvar genom att använda lite antibiotika. Och så sen vill jag utmana oss alla, även Naturskyddsföreningen och vi som sitter här. Vill vi ha det här högre kvalitativa jordbruket, så då får vi lov att betala. Och det är fram till oss var och en att betala rejält för högkvalitativa livsmedel. Och det gäller oss alla. Mm. Väldigt bra reflektion. Att vi äger alla ett ansvar. Dels att kanske vara beredd att betala lite mer, men även också att kanske tänka om i hur jag äter. Jag kanske inte kan äta kött 7 dagar i veckan. Jag kanske inte kan äta kött 5 dagar i veckan. Jag kanske inte ens kan äta kött 3 dagar i veckan. Så det blir en väldigt spännande framtid. Vad ska jag laga för mat? Vad är det jag ska bjuda på till middag? Många intressanta möjligheter som tonar upp sig. Men vi ska höra vad Glenn Margot hade att säga. Ja, inom landstinget så vet vi att vi äter väl ungefär 35 kilo kött för mycket då i snitt i landet här jämfört med vad som kanske borde vara. Så vi försöker ju hålla oss då till svenskt kött, lokalproducerat och så ekologiskt såklart. Och att vi i första hand väljer gris och kyckling framför då nöt och lamm, eftersom de då släpper ut större mängden metangas. Så det är många aspekter som man ska väga in när man väljer vad man ska äta. Väldigt många aspekter. Ja. Och nu har vi pratat mycket om ett framtidsscenario. Vi pratar om morgondagens jordbruk. Och jag skulle vilja stanna kvar hos dig, Glenn, och jag skulle vilja leka lite med tanken. Alltså, vilken roll ska landstinget spela i den här frågan i framtiden? Ja, alltså, vi nöjer oss ju inte med att vara inköpare av livsmedel bara. Utan vi vill ju vara med och påverka utvecklingen. Och vi är beredda att ta en större regional utvecklingsroll. Inte minst då när vi då än en gång vill bli region. Så vi hoppas att det ska kunna vara med, att vi ska kunna vara med och också bidra till att produktion och näringen utvecklas. Sen så tänkte jag att vi skulle ta en avslutande fråga i den här debatten. Och den riktar jag egentligen till alla deltagare i debattpanelen, men även alla deltagare här inne i rummet. Och den frågan som jag kastar ut lite fritt här, även till er då, det är hur Naturskyddsföreningen ska vara med i det här arbetet. Hur ska Naturskyddsföreningen kunna stödja det här? Du frågade Glenn Bergvård om rollen här, och det vill jag anknyta till, för jag tycker jag passar alldeles utmärkt i den här frågan. Innan så nämnde du tidigare här, Glenn, det här med att regionala beredningen hade gjort en kommentar och levererat information till fullmäktige. Och för de som inte vet om det, så är det alltså så att en regional beredning går alltså ut och frågar folk vad folk tycker. Och sen talar man om vad folk tycker till
sen i andra sammanhang fatta beslut ifrån vad de har fått veta att folk tycker. Det är ju så det fungerar. Så att det är ju så att säga inte politikerna som har räknat ut något listigt, utan det är helt enkelt vad folk har sagt som de skriver ner och berättar i sammanfattande form. Det måste vi, för er som inte vet om det, så är det ju så. Men då kommer den här frågan med rollen. För att om vi nu ska kunna påverka och göra någonting, kommer ni då från landstingen att vara vår fiende? Jag ska refrasera och säga så här, kommer ni att ha en drivande eller kommer ni att ha en stödjande roll? Det är en väsentlig skillnad. Ja, då är det ju så att landstinget har en regional utvecklingsroll och idag så delar vi den då med flera. Och tanken är att när vi då får bli region så ska vi utkristalliseras ännu tydligare som den ledande regionala aktören. Och där vi är starkt beroende av samverkan med kommunförbundet Norrbotten och länets alla kommuner. Men också såklart det som finns hos länsstyrelsen och andra läns eller sådana här organisationer som då sträcker sig över kanske flera län, som Hushållningssällskapet och LRF och så vidare. Så vi ska ta en lite tydligare, mer ledande roll. Och kommer det då vara drivande eller stödjande? Ja, som en tydligare ledande roll så blir det drivande. Som drivande? Ja, och sen kan vi vara stödjande till andras initiativ. I samverkan då? Ja. Just det. Nu får ni passa på här. Det sista, vi är precis i slutklämmen här, så vi kan ta något från Gösta också. Ja, jag klarar mig nog utan mikrofon. Hur Naturskyddsföreningen ska kunna bidra, det är ju det jag ska prata efter fikat. Framtidsvecka i Norrbotten. Det är ju ett sätt, vi går ut och erbjuder alla myndigheter, organisationer, kommuner, landsting, ett samarbetsprojekt just för att vara ett folkbildningsprojekt, så att vi får ut den här kunskapen till människorna. Men tyvärr så är intresset hos kommuner, landsting lågt mot vad jag hade förväntat mig när vi började det här arbetet. Vi har fått stöd från landstinget både i fjol och i år. Vi har fått stöd från ett antal kommuner, men inte alla kommuner. Ett stort antal kommuner som fortfarande inte aktivt deltar från kommunen. Det finns mycket företag och organisationer som skulle kunna vara med och som borde vara med i ett folkbildningsprojekt. Så att det finns mycket att göra och bereda marken för en sån här omställning av samhället till ett långsiktigt hållbart samhälle. Och framtiden är ett bra medel för det. Det är så jag ser det. Men även landstinget i år, vi har pratat om de här skolorna. Jag har inte sett något aktivt deltagande från vare sig Grans eller Kalix i ett framtidsveckan. Och det saknar jag. Slut. Bra. Ska se. Nils Tiberg vill säga någonting. Det här är ett bra arrangemang som Naturskyddsföreningen har ordnat just nu. Så det är exempel på hur det kan kanske återspegla sig även i möten ute i kommuner kring samma tema. Jag tror att Naturskyddsföreningen, det du säger, alltså inte bara framtidsveckan utan i olika lokala arrangemang. Jag kommer tillbaka till Fisksätra för att där bor jag ju. Där ordnade vi en naturskyddsförening, har det här konceptet klädbytarlag. Ja, det är idag. Ja. 18 april. Ja, men vi körde det där lite före, så vi körde den 28 mars. Och vi provade bara på en gata och plötsligt så var det jättemycket folk från den gatan ute på det här klädbytardagen. Så folk som nästan aldrig pratade med varandra.
Och nettot på den gatan var att vi fick 112 klädbyten. Och vi fick över 50 kilo kläder till Human Bridge som går till alltså fiberåtervinning. Och det här var möjligt genom att vi har börjat med de här miljöguiderna. För Naturvårdsskyddsföreningen, deras medlemmar, de orkar inte arrangera det här. Men då fanns det en organisation som kunde göra, som kunde sätta igång något. Så att, att koppla ihop sig på det här sättet. Jag kan säga några saker som jag lärde mig av det där. Kläder kostar 1000 kronor kilo i snitt när man köper dem. Det var över 50 kilo som bytte när man bytte. Alltså några har sparat 50 000 kronor på det där lilla arrangemanget. Så att det är ganska intressant. Och ja, det var något mer om det där. Ja, det kom ut andra finesser om det, att man träffas och gör saker och pratar om saker. Så att, ja, hitta nya kombinationer. Är någon sista som har någonting att säga nu? Snart ska vi börja. Ja, jag skulle väl avsluta. Du frågar hur SNF kan vara med i arbetet. Och jag tror att det är genom att vi fortsätter att sprida information i vår omgivning omkring det här, rent allmänt. Sen hörde jag från Hushållningssällskapet att man är intresserad av ett samarbete omkring de här frågorna och att man var intresserad av vilka slutsatser som blev följden av det här träffen. Så att jag hoppas det dokumenteras någonstans. Det låter också väldigt hoppfullt. Så hade vi någon mer fråga från publiken? Alla har fått göra sin röst hörda, säga sitt. Då tror jag att man kanske skulle kunna sammanfatta och säga att i framtiden så kanske det är så att vi byter mer saker med varandra. Kanske inte köper nytt hela tiden. Kanske finns det hus vi kan gå till och låna ett par gardiner i 3 månader och åka hem, sätta upp dem i fönstren, tvätta dem, återställa dem så att någon annan kan låna dem och ha dem hemma hos sig. Någonstans så tror jag också att det här livet mellan husen är något som kommer bli viktigare i framtiden. De stora företagen, de små organisationerna, och så ska det finnas ett kitt däremellan som ska kommunicera och som ska se till att saker och ting fungerar. Så vi ska göra så att vi ska ge ett stort tack till debattpanelen som har varit med här idag. Också tålmodigt och trevligt svarat på våra frågor. Så ett jättestort tack till Nils-Olof Rehman, Simon Jonsson, Glenn Bergård och Nils Friberg. Vi tackar dem en applåd.